Pojkar och flickor. Tanter och farbröder. Mostrar och fastrar. Truckförare och lokalpolitiker. Tonåringar och dagisbarn. Ni är alla hjärtligt välkomna till Bollnäs folkhögskolas Melodifestival 2010. Det är vi som är kvällens konferensiärer. Jag, Elika. Och jag heter Victoria. Först och främst vill vi förklara hur kvällen är upplagd. Vi har 10 bidrag, men bara en vinnare. Alla 10 bidrag kommer att framföras i tur och ordning. Och under tiden kan man rösta på www.radiovagen.se. Vad sa du? www.radiovagen.se. Ah, www.radiovagen.se. Ja, för det är nämligen så att vi sänds även live i radio ikväll. Vi kommer också att ha ett antal jurygrupper bestående av elever från skrivarlinjen på skolan, Torsbergsgymnasiet, Kulturskolan, en publikjury och en jury bestående av gamla elever från folkhögskolan. Tillsammans med webbrösterna avgör de vilka 5 bidrag som går vidare till final. De framförs igen, de 5 bidragen alltså. Räkneverken nollställs, röstningsproceduren upprepas och vi har en vinnare. Men det är långt kvar tills dess, mina damer och herrar. Förhoppningsvis har ni också fått ett program där står dagordningen, eller kvällsordningen rättare sagt, om ni är glömska av er. Och i kvällens program står även att första bidraget heter Öppna upp ditt fönster och framförs av Berns orkester, som är skolans folkmusikklass som äntrar scenen här nu.